Måste bromsa här, stanna, stanna, de flyttar här att vi kommer. Ja, det är fan folk här. Du har en reddot en crowbar i din. Ja, jag har åtminstone en crossbar med 5 skott kvar typ. Nej, jag ser dem på taket längst bort till höger, men förhoppningsvis har inte de sett oss. Ja, jag såg en sån springer i mitten, jag såg. Aj, what the fuck, han är ju här! Åh, jag tog dem! What? Aj, jag tog dem med crossbow! Du måste spara det där. Du måste spara det där. Fan, oh, nice. Oj! Uppe.